Är du orolig för din privatekonomi när du hör att det rasar? Nej, och jag är inte förvånad. Jag tycker att det, liksom, det är en fullständigt orimlig situation på börsen nu och har varit under flera år. Så att det blir sättningar nu, det får man räkna med. Det tycker jag. Ja, jag tänker att jag ska sitta still i båten och inte sälja något. Det är vad jag tänker. För att om man slår ut det på ett år så har det fortfarande gått upp mycket. Så tänker jag. Det går upp och det går ner. Nej, men det var ganska väntat att vi skulle se volatila marknader det här året. Vad tycker du gjorde att det var väntat? Nej, men vi har pratat så länge om att vi kommer få högre inflation där. Så att det är en av anledningarna till att vi ser att det är oroligt just nu. Det talas ju om en börskrasch, men det är många experter som säger att det inte är en börskrasch. Vad tänker du om det? Ja, jag tror inte det är en börskrasch. Så, utan det är väl kanske att marknaden... Att det kanske har varit lite orimliga uppgångar liksom, snarare. Ja, nej, men alltså med det spända läget i världen så är riskerna stora för att det kan bli rejäla sättningar. Och då är vi i en annan situation. Och hela det här sammantaget då, gör det att du är orolig för utvecklingen för dina aktier och fonder? Alltså det är klart det är ju roligare när det är grönt, alltså när det går uppåt. Men jag är inte orolig eftersom jag inte har tänkt att jag ska använda pengarna. Nej, jag är långsiktig så att jag är inte speciellt orolig för det tappet vi har sett hittills.